Ja, då är det dagen innan långfredagen då. Påsk 2012. Skärtorsdag alltså. Så skärtorsdag kan man ju säga det då. Ja. Det är helt rätt ja. Och vi råkar ha skapligt väder idag så vi kan till och med sitta i uterummet. Sen ska det snöa imorgon. Och vi hackar lite varmrökt lax. Ja. Det är kanske inte så ovanligt i det här huset i och för sig. Och, vi är i uterummet. Sitter du och lägger upp arter som de säger. Tack för kaffet. Arter. Och du dricker vatten. Det är utspätt vatten. Ja, till och med. Till och med det, ja. Det är alltså Spokewebs-cheferna det, kan man säga det? Ja, du sa det precis, det kan man göra. Då kan man göra det, ja. Det stämmer det också där, ja. Ja. Det är kallt. Ja, det är ute är det kallt. Här är varmt. Ute är kallt men det är varmt, ja. Då får vi väl hålla en liten paus då.